Ja, men hej och välkomna till en liten udda video där. Ja, nu undrar ni säkert vad tusan har jag tagit vägen? Varför inte jag har gjort några videos för? Jag bestämde mig för att skaffa en hobby helt enkelt och någon gång i början av februari så skaffade jag mig tre stycken radiostyrda flygplan och inklusive det här simulatorspelet som det följde med en dosa som ni ser på bilden och det är exakt likadan dosa är det så. Ja, som sagt så. Det var det jag har gjort i stort sett de här månaderna, de här dagarna jag inte har spelat in någonting. För det har varit så pass bra och fint väder så. Jag har varit ute och flugit flygplan och när det har varit dåliga väder, som när det har regnat eller sånt där, så jag har suttit och kört simulator och så. Ja, dagens video kommer handla om radiostyrda flygplan där jag kommer sitta och babbla i ungefär 10 minuter så. Så flygplanen jag har skaffat heter Carbon Cub S2 och det är den jag håller på att flyga nu som är 1,3 meter bred i vingspetsarna. Och det här är ett ganska bra nybörjarflygplan för det har tre olika lägen. Så du har ett läge i beginner liksom som jag nu på nu och då begränsar det dig vad du kan göra. Till exempel då du kan bara svänga max så här och du kan bara flyga upp så här högt liksom så. Och sen kan inte det bara dyka ner utan du måste verkligen dra ner på gasen så. Och sen har vi ju mellanläget där du kanske kan svänga lite mer men inte mycket. Men det är bara mer för att det hjälper inte dig lika mycket i landning. Och sen har du ju expertläge där du kan det där. All säkerhet är avstängd så då kan du göra dumma saker liksom som att du kan göra loop så här till exempel. Så kan du flyga åt sidled och göra i stort sett vad du vill. Så. Så det här är vad jag kommit fram till de här dagarna. Det har varit fint väder liksom. Så jag har varit ute och flugit mycket flygplan så. Så om du själv är intresserad av att skaffa flygplan så rekommenderar jag att ta och kolla upp lite regler. För du måste ha drönarkort och det hittar du på Transportstyrelsens hemsida. Så det är var 560 kronor för teoriprov och sen är det 360 kronor per år. Så ja, som sagt, så om du vill börja skaffa flygplan så får du tänka på att det inte är helt gratis och att du måste ha tillstånd via Transportstyrelsen om inte du kör på. Om inte du har ett ställe där du kan flyga på, till exempel din bakgård eller om du bor ute på landet, då är det skitsamma men. Som sagt, nu är jag och flyger i Hällefors flygfält, så det är ganska nära där jag bor så. Jag tog kontakt med ägaren och jag fick tillåtelse till att flyga där så, som sagt, men. Jag har ändå skaffat drönarkort har jag utifall att det skulle hända någonting. Nu flög, nu vet inte jag. Var är planet? Där är planet. Som sagt så, jag har varit ute och flög en hel del. Som det kanske märks. Så det är inte bara att börja flyga flygplan utan jag skulle rekommendera ungefär 2 till 3 timmar i simulatorn innan du går ut och börjar flyga. Så det som är lite roligt just det här flygplanet, Carbon Cub S2, så står det i manualen att du ska att det rekommenderar att skaffa det här spelet. Som sagt så. Ja. Ja men då kan ni liksom göra lite
dumma saker. Ja, det har lärt dig att flyga. Det känns som att du gör volter och sånt och loopar och... flyga upp och ner till exempel kan man ju också göra. Oj, då touchar jag lite grann. Ja, där krockar jag lite grann, men... jag ska ta och visa det andra flygplanen jag har också, så. Nu ska vi se, det är Hobbison Sport Cub S2 och det här. Det här är ett verkligt nybörjarflygplan, så det var ett tack vare med det här flygplanet jag lärde mig att flyga, och det är många fler i om man kollar på YouTube-videos så har de också lärt sig att just flyga med det här flygplanet. Så det här är ju en halv meter bred flygplan, och det som är så bra med det här flygplanet, det finns ju två olika varianter. En variant är där det medföljer batteri, dosa och själva flygplanet, så det är redo för flygning direkt ur kartong. Och sen har den andra varianten där det är bin to flight. Så om du skulle ha en dosa till ett annat flygplan så kan du binda ihop det. Eller om du köper en helt dosa för en dosa för alla olika flygplan som du har tänkt att flyga med, som sagt så. Och det här är ju beginnerläge, och då begränsar det dig till vad du kan göra, så du kan inte gå upp lika mycket. Och mellanläget så tillåter det dig att svänga lite mer liksom, så då kan du svänga ganska skarpt. Och mera risk för det krockar, så då kan du nästan, ja, du kan göra en halv loop kan du göra, och sen begin expertläge, det som sagt som föregående flygplan, att ingen säkerhet alls liksom, utan då kan du liksom göra looper. Nu ska vi se, ja. Och ni kan ju göra lite dumma saker som sagt så. Till exempel ja, nu hade inte tillräckligt mycket kraft. Men det här flygplanet är inte bra för när det blåser, utan det är mer bättre när det är vindstilla liksom. Vi ser om vi kan flyga upp och ner med det här. Nej. Här kommer jag. Jag har flugit upp och ner ganska nyligen. Kom igen, det ska gå. Nej, kom igen. Nu. Ja, som sagt så. Ja, som sagt, batteritiderna, 5-10 minuter ungefär, beror på hur mycket man pressa flygplaner och det här så. Men om ni vill börja skaffa börja med radiostyrd flygplan, så skulle jag rekommendera att ni helt enkelt tar och skaffa det här spelet, så kan ni börja flyga ungefär 2-3 timmar också, i simulatorn, och sen gå ut på det riktiga livet, som sagt, och flyga så. Och jag ska försöka när vädret tillåter att göra en riktig video där jag flyger flygplan så.
Som sagt, ja. Så det var det vad jag hade att säga egentligen i dagens video. Så jag ska inte tråka ut er för mycket, för ni kanske flesta inte tycker om när jag flyger flygplan så. Ja. Ja, men som sagt, tack för denna video, så glöm inte bort att gilla, dela, kommentera och prenumerera, så hörs vi i nästa video. Så tack för idag, hej så länge.